Som den första dagligvarukedjan i Sverige installerar Coop Forum Torp i Uddevalla 13 000 Breeze e-paper displayer i butiken som ersätter samtliga pappersetiketter i hyllan. Med e-paper-lösningen uppdateras hela skylten enkelt på elektronisk väg med till exempel streckkod, logotyp, QR-kod och övrig produktinformation. Coop Forum Torp är en del av konsumentföreningen Bohuslän Älvsborg som driver 28 butiker och stormarknader. Efter test av Breeze e-paper och andra system beslutade man att installera Breeze e-paper för hela Coop Forum Torp-butiken. Breeze e-paper är en multifunktionell plattform för elektroniska hyllkantsetiketter från CBD. Plattformen ger helt nya möjligheter att driva lönsammare butiker via omkostnadsbesparing, nya marknadsföringsmöjligheter och ökad kundservice. Peter Nordman är butikschef hos Coop Forum Torp och har varit med i hela beslutsprocessen i upphandling och test av olika system. Eftersom vi fortfarande bytte etiketter och använde papper så började vi titta på ett mer framtidsorienterat sätt att jobba med prisändringar. Och då började vi att kolla vilka olika alternativ som fanns. Fördelen när vi gick till beslut med Breeze, det var att vi såg att det fanns en potential längre fram till utveckling av det här och stor del också en billigare infrastruktur att installera det. När vi valde också så var det viktigt att vi fick en etikett då som höll de lagar och regler som gäller i Sverige. Och ett av kraven är ju att man ska ha en jämförelsepris som skrivs på gult. Det fanns då integrerat i den här Breeze e-paper-etiketten och det var också ett skäl till att vi valde det. En stor fördel med etiketten är ju också att vi kan få den information vi vill ha på den. Att vi kan få de olika loggor som vi behöver ha. Och mot konkurrerande och märken så slipper vi hålla på med att ha en pappersetikett bredvid med speciella märken eller loggor. Här bestämmer vi själv hur vi vill att etiketten ska se ut och vilken information vi vill ha med på den. Ja, investeringarna som vi tar för en Breeze e-paper är ju givetvis det kostar några kronor, men samtidigt ska man veta att varje år så har vi bytt etiketter och personalkostnad för det på runt 750 000. Det innebär att den här investeringen vi tar, den kommer vi kunna ha betalt inom ett par år. Det är lätt att komma igång med e-paper-plattformen som installeras i befintligt datanät. Bounce kommunikationsenhet från CBD använder Wi-Fi på en egen radiofrekvens. Installatör Mats Olsson från Landside har varit med vid installationen av Breeze e-paper hos Coop Forum Torp och har tidigare installerat andra lösningar med elektroniska hyllkantsetiketter. Tack vare att Breeze infrastruktur är radiobaserad så integreras den rakt in i kundens befintliga nätverk, vilket gör att installationen tar några timmar istället för veckor. Och etiketterna sätter man upp ute vid hyllkanten och allting sköts med hjälp av handdatorn på plats. E-paper-displayerna finns i flera olika storlekar. Man kan också ansluta stora tv-skärmar till systemet, vilket bland annat möjliggör att visa flera olika produkter i färg på samma skärm, så kallad multiprodukt. Breeze System tar lösningen från kontoret till hyllkanten. Märkning av nya och omplacerade varor görs enkelt och snabbt med hjälp av Breeze Mobile handterminal direkt på hyllan. Breeze Systems e-paper displays har 8-10 års driftstid. Kontakta Breeze-divisionen i Sverige för mer information om Breeze System e-paper-lösning och dess möjligheter att effektivisera och framtidssäkra den dagliga butiksdriften.